Välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på en riktig smarrig paj. Det är ju så här kräftsäsong, det är krondill i luften. Och vad passar inte bättre då än ett tillbehör här med lagrad ost, kantareller. Och om man inte gillar kräfter kan man köra pajen precis som det är. Och jag kommer visa nu hur man gör en kanonpajdeg. Ja, hur gör man då ett bra pajskal? Vi kommer blanda det snabbt, det är få ingredienser. Det är bara mjöl, smör och vatten. Hemligheten är att det ska vila länge. Ett bra pajskal kan ta flera dagar att göra, men vi ska göra det lite snabbare. Jag kommer egentligen bara blanda ihop det här, knåda ut i pajform eller kavla ut det. Och sen nagga det. Väldigt viktigt att nagga. Sen kommer jag frysa pajskalet. Och det kan man gärna göra dagen innan. För att då slipper vi lägga in aluminiumfolier, ärtor och baka av, utan då håller pajskalet sin form när vi förgräddar det. Nu har vi ägg, grädde och väldigt mycket ost där i. Och var försiktig nu med saltet. Jag saltar inte alls överhuvudtaget. För osten, om man har en ost som är väldigt salt, som jag har, så behövs det inte. Men kör ni mildare ost, ja, kanske behövs det lite salt. Där får man smaka sig fram lite grann. Men en saltlös paj är inte speciellt gott, men det går ju rädda. Men en paj som är för salt går inte rädda. Så att, tänk till lite. Kantarellerna i stekpannan med lite matolja bara. Nu vill jag steka bort all vätska. Nu är de här ganska torra dock, de här kantarellerna jag får tag på. Men stek ur all vätska och sen när all vätska då är borta, då går vi in med smöret. Och sen smaksätter vi upp med salt. Och vi ska även nu ha persilja, salladslök som jag skivat här. Ja, här har vi pajen. Smaksatt med lagrad ost. Riktigt gott. Nu är det bara toppa med de här kantarellerna här. Med salladslök, persilja. Receptet på det här hittar ni på kök.se. Ha det fint. Hej då!